Vi jobbar lite här och där nu för tiden. Det är smidigt, men gör oss mer sårbara för IT-attacker. Hur ska man göra för att undvika en attack? Vi börjar med tre regler. Först och främst så är det viktigt att både mjukvaran och hårdvaran i din dator och telefon är uppdaterade. Du bör också ha en så kallad multifaktor-autentisering. Det vill säga både lösenord och exempelvis fingeravtryck eller ansiktsigenkänning. Den tredje regeln är att alltid låsa både telefon och dator när du inte använder dem. De vanligaste attackerna är så kallade phishing-attacker, där hackare fiskar efter känslig information som lösenord och företagshemligheter. Attackerna skickas ut via mail och ser ofta väldigt äkta ut. Och det viktigaste är att tänka efter innan du klickar på någonting. Känner du personen som du har fått mail ifrån? Kontrollera annars avsändarens e-postadress. Ser den rimlig ut? Om du är det minsta osäker, öppna ingen bilaga och klicka inte på någon länk, så minskar du risken för phishing-attacker.